Så Jag ska lösa ekvationen med lösningsformen och kontrollera att lösningen är korrekt. Så Det är bara att sätta igång lösningsformen. Då skriver jag då att x är lika med. Tittar på koefficienten för x-termen, 8. Byter tecken och halverar. Så då blir det plus 4 och sen plus minus kvadratroten nu 4 i kvadrat. Sen är det plus 12. Då blir det minus 12 här. Så, så x är lika med 4 plus minus kvadratroten ur 4 upphöjt till 2. Det är 16. 16 minus 12 det är 4. Kvadratroten ur 4 är 2. Så x är lika med 4 plus minus 2. Så min första lösning 4 minus 2 det är 2. Andra lösningen 4 plus 2. 2, det är 6. Sen ska vi kontrollera. Då tittar vi på x lika med 2. Vänsterledet då. Sätter in 2 istället för x här. 2 upphöjt till 2. Minus 8 gånger 2. Plus 12. Då ska vi se. 2 upphöjt till 2. Det är 4. Det här är 16. Plus 12. Det är lika med 0, det här högerledet. Lika med 0, så vänsterled, lika med högerled. Det här är okej. Okay. X lika med 6 då. Då tittar jag på den, så har jag vänsterledet. Då är det 6 till 2 minus 8 gånger 6 plus 12. 6 till 2, det är 36. Minus 6 gånger 8 är 48. Plus 12. 36 plus 12 är 48. Minus 48 det är 0. Högerledet det är 0. Så vänsterled är lika med högerled. Så det här är också okej. Okay. Det där var mitt X2 och det där var mitt X1. Sådär.